Du lyssnar till Tidspegeln, en podcast med Einar Raskestad och Göran Adamsson, producerad av svenska Epoch Times. Välkomna ska ni vara allesammans till Epoch Times nya podd. Eh, idag har vi glädjen att eh, prata med en journalist som har jobbat för Sveriges Television och också en liten sväng för Sveriges Radio. Han har ägnat mycket tid åt att studera olika typer av samhällsproblem som handlar om, mycket handlar om invandring. Och han har gjort sig väldigt känd för detta och har också fått betala ett pris eftersom han har gått ut och varit öppen med sin ståndpunkt och sin kritik. Välkommen till Epoch Times Joakim Lamott. Tack så mycket. Jag sitter även här med min bisittare Einar. Och vi skulle väl kunna börja med att den här boken, du har kommit ut med en ny bok som heter Där stormen är. En Swish-horas bekännelse, lite självironiskt. Och det finns ju en historia bakom det här med Swish-hora som vi gärna kommer in på. Kan du berätta varför du skrev den här boken? Vi är väldigt nyfikna på det och även våra lyssnare och tittare. Eh, jo, absolut. Nej, men det, min tanke var väl att jag ville på något sätt skriva ett tidsdokument under de 20 åren som jag har jobbat som journalist i Sverige, för det har hänt väldigt väldigt mycket under de här två decennierna. Från det att jag klev in på SVT-huset i Göteborg för 20 år sedan tills vi sitter här idag, så har... Ja, samhället har förändrats, debattklimatet har förändrats, vad man får tycka och tänka har förändrats och dels har det skett en stor ja, ska man säga, digital revolution. Eh, när jag började jobba som journalist så spelade vi in våra reportage på stora alltså, videokameror med videoband. Nu kan, jag, kan man göra reportage med en liten iPhone. Eh, och... Eh, som i stor den stora tanken var att göra ett tidsdokument över de här åren. Och dels även då berätta min historia, för jag har ju varit med om väldigt mycket. Och det är många, det är många som sagt till mig de senaste, senaste åren att du borde skriva ner allt det du borde berätta vad du varit med om. För det är nog de väldigt många som undrar, som man, man har sett dig kanske alltså på videoklipp på Facebook, virala klipp och sådär. Eh, många kanske inte känner till bakgrunden, varför jag har landat i de tankar jag har. Så det var väl ungefär så jag tänkte när jag började skriva den här boken och detta var ju också efter att jag eh, gick ut med att jag hade slutat som journalist för att det blev lite för mycket där det tag med hot och eh, mm, eh, det var en väldigt stor press på mig och min familj. Så, eh, så ungefär för ett och ett halvt år sedan så gick jag ut med att jag aldrig mer skulle jobba som journalist. Eh, och då började jag sätta mig hemma på kammaren och skriva ner vad jag hade varit med om helt enkelt. Och det resultatet blev den här boken som ni har läst. Jag är lite nyfiken på att höra vad ni tyckte om den också. Ärligt. Ja, nej, jag tycker att den var väldigt, väldigt suggestiv och man läser från Page Turner heter det på engelska? Man, vi ska alltid använda engelska, engelska begrepp, ja, en, sid, en sidvändare skulle man säga på svenska. <laughs> ja, just det. Ja. Nej, men, och det var lite överraskande, det var, den är ju näst, nästan som en thriller. Du har ju lagt upp det med en, en inledande cliffhanger som hänger kvar hela vägen och som mm, egentligen mm. inte får något svar men som samtidigt känns logiskt. Att den inte får ett svar, den frågan. Vad händer egentligen där? Vad gjorde, gjorde du det eller inte? Men eh, det är ju inte relevant på något vis. Det, det är mer att man motiveras till att kanske ta till ett våld på grund av att samhället inte eh, prioriterar rätt och ser till eh, den egna befolkningens eh, säkerhet och trygghet. Mm. Så att, nej, det, jag, jag läste den i natt och eh, jag tyckte det var väldigt läsvärt och rekommenderar alla att läsa den. Mm. Det gör jag också. Det ger en, den ger ju en inblick från en av dem som har varit längst inne i den här diskussionen. Av vad som har hänt i Sverige under de senaste åren. Så det är är mycket spännande bok. Och det blir ju mm. nyanserat. Att du Alltså, du anklagas ju givetvis som många andra som har ifrågasatt den här samhällsutvecklingen och in, invandringspolitik och annat. Eh, för att vara då, ja, allt från nazist, rasist, brun och allt det här. Och, och, eh, du målar ju upp verkligen en bild, man får ju verkligen en känsla av att det är ju inte därifrån du kommer överhuvudtaget. Utan du är, värnar bokstavligen dina barns framtid. Och, eh, det gör ju att många som, om nu dina fiender eller våra fiender läser den, så kan de ju, har de säkert svårare att komma med sådana epitet. Liksom. Mm. Nej, men jag, jag ser ju, jag har ju förändrats mycket. Mina åsikter, mina tankar och mitt sätt att förhålla mig till omvärlden har ju förändrats mycket under de här åren när jag har sett de här sakerna. När jag gick in och började jobba som journalist för 20 år sedan, då, eh, då var jag väl mer, hade väl någon slags mer tolerans och ett mer, kanske, inte vet jag, inte öppet sinne. Men jag hade liksom, eh, jag, om man pratar om brott och straff så var jag till exempel, hade jag mycket tankar om att vård är nog kanske det bästa och, och hårda straff är ingenting att föredra. Mm. Eh, men efter vad jag har sett där så är, nu har jag ju en helt annan ståndpunkt. Jag har en helt annan ståndpunkt när det gäller migrationspolitiken och integrationspolitiken. Eh, när jag började som journalist så hade jag knappt aldrig satt mig fot i en svensk förort. Eh, och jag, men ja, jag var väldigt intresserad av de här världarna som fanns där. Så jag var ju en av få inom public service som ville ut i de här områdena, som träffade människor som såg hur det var där på riktigt som satt i de här kulvertarna under de här miljonprogramshusen och såg 12-13-åringar ta droger på onsdag eftermiddagar och mm. såg den här kriminaliteten på nära håll och det här förfallet som fanns i de här områdena och då vi även stod i de första förortskravallerna och med frustration upplevde att politikerna och den samlade journalistkåren inte tog problemen på allvar. Uh, och Allt detta sammantaget leder väl fram till den jag är idag och de tankar jag är idag och jag hoppas att det kommer fram i den här boken. Mm. En fråga som jag har, är, som kan tyckas gåtfull nästan, varför, varför blundar media och politiker? för de här problemen och den här utvecklingen, den här destruktiva för vår kultur och gemenskap förödande utvecklingen? Eller är det att de... Blundar dem inte? Är det så att de någonstans vill uppnå någonting med det här som skett? Jag tror att det... Dels har det varit ganska politiskt drivet att man har haft en, ja, en agenda som har dragit starkt åt vänsterhåll. Att, och, och framförallt då inom den svenska journalistkåren i medievärlden i Stockholm. Så det är väldigt fint att kalla sig för antirasist. Man vill vara en god människa, man vill ses som en antirasist bland sina kollegor. Det har gjort att man har valt att inte ta, ta upp sådana här frågor som, som, kan an, som, ja, som kan antydas att det är problem i invandringspolitiken till exempel. Um, vi vet ju att den svenska journalistkåren är, ja, har de här åsikterna som går mer åt vänsterhållet. Uh, och det är väl, har väl, är väl nedärvt sedan generationer tillbaka inom public service. Jag tänker på de här vänsterbarnprogrammen som fanns på 70 80-talet med Vilse i pannkakan och de allt det här. Jag ihåg. Och, jag kommer ihåg den elaka kungen från västerlandet. Ja, Min pappa och, kom in när jag satt och tittade på det. Jag förstod nästan inte vad det handlade om. Han kom in med sin pipa och så fnös han. Och så sa, en jäkla sa han jäkla vänster tv. Det, var, och, <laughs> Nej, ni, men, det sammanfattar allting. Den elaka kungen från västerlandet. Där har de allting ingen mening. Ja, det behöver man inte säga mer. Nej, och, <laughs> yes, och istället då för att rapportera de här problemen som har valt att det var varit bekvämt att strunta i det. Det mm -hmm, har varit väldigt bekvämt för de har sluppit bli, bli illa ansedd av mm. sina kollegor. Eh, så tänker Nej, jag det lite. Är, det är mycket intressant. Eh, jag har en, en fråga som anknyter till det här. Det är att, att jag, jag, när jag läste boken så såg jag att det på flera ställen när du hamnar i trångmål med en del eh, kids. så backar du inte utan du säger att jag kan inte ta det där när folk är otrevliga. Så att du, du säger emot och säger att, eller jag accepterar inte det här helt enkelt. Så att du står upp för dina värderingar. Och det kan man ju då, <hör> eller kanske skulle, man, man skulle kunna kalla värderingar som gäller i Sverige helt enkelt. Att vi ska försöka resonera med varandra istället för att hota varandra och så vidare. Och det kan man ju ställa då mot eh, ett begrepp som är rätt vanligt inom akademin. Som jag har stött på många gånger. Och Det är det här lågaffektiva bemötandet. Va? Alltså Om någon är upprörd så ska man vara lugn, samlad och man ska all, aldrig bli upprörd. för att Blir man upprörd så har man liksom eh, gett upp och det är liksom inhumant och det är, det är primitivt att bli upprörd. Men det kanske inte alltid är det. Det kanske ibland det är faktiskt ganska normalt och naturligt och rimligt att bli upprörd om man liksom eh, reagerar. Och som min fråga till dig det är, att kan det inte vara så, kanske framför allt med en del ungdomar från, som kommer från rötter i andra kulturer, att de respekterar kanske om man helt enkelt säger ifrån? Att, och att de, de ser rakt igenom den här terapeutiska attityden från socialförvaltningen och så vidare. Och de, det, är inte, det är inte den attityder som fungerar när man konfronteras med dem. har du att säga om detta? Jag tror du har, Nej, men, och det har jag, ju, sett och jag har ju varit och gjort reportage ja, hos socialtjänsten. Jag har varit och filmat och när de här kriminella killarna är på besök hos socialtjänsten och jag ser bara det, de sitter och ljuger dem rakt upp i ansiktet och det daltas med dem och det är lite synd om dig. Och, mm. Hur ska vi kunna hjälpa dig vidare i livet? och så, ja. Det enda de är intresserade av är egentligen att få, få lite mildare straff i en framtida rättegång. Det är därför de sitter hos socialtjänsten och gråter lite. Mm. och Sen går de ut därifrån och ger varandra en high five och tycker att det här blir bra. Och så mm. fortsätter de med sina brott. Mm. Och det är samma sak. Jag upplever att polisen ställs inför det här dagligen i samhället. Hur de blir trakasserade av de här kriminella killarna. Varenda gång jag går in på TikTok eller på Instagram och jag har vissa konton jag följer så ser jag hur polisen filmas när de blir utsatta och hånade av kriminella Och Det är ju så att det kryper igen när man ser detta. Hur polisen kan stå och ta de här hoten de här, och de här elaka tillmälena. Det finns ju ett känt klipp. så här om året så var det ju en kvinnlig polis i Biskopsgården som skulle göra ett ingripande. Och då säger, säger de här killarna till henne, om du inte lägger ner den där batongen så kommer vi stoppa upp den i dig. Säger de till henne, till den här polisen. Varvid hon lägger undan batongen. Alltså, och det är ju så, mm. jag kan inte se något annat land där det skulle vara så. Nej, det där är ju våldsmonopolet som håller på att krackelera. Jag har ju bott i bland annat Thailand och Vietnam. Och um, När man står i det som heter immigration i, i Bangkok och ska in där så finns där en, en liten skylt med en tuff thai-polis. Alltså, Thai-poliser är inga roliga människor jag vill inte försvara dem egentligen. Men där, där står ett anslag och där står det um, “Good guys in, bad guys out”. Och när jag såg det så skrattade jag till och så tänkte jag Ja, det är väl inte helt fel. Alltså. Och jag tror att nästan varenda människa i Sverige om man talar med dem mellan skål och vägg håller med om det här att man vill ha ett samhälle där de som bor i, i, i Sverige respekterar varandra och är, är good guys helt enkelt. Eh, och det skulle, alltså, det, det, tanken är fullständigt främmande att den här typen av öppna provokationer mot polisen skulle förekomma i, i Bangkok, eller i Vietnam, eller i Indonesien, eller i Etiopien eller i eh, Jordanien där jag har bott i fem år. Eh, så att, Jag vet inte riktigt, jag, jag tror att det är, det är ett jätteproblem när, när det här våldsmonopolet håller på att lossa i fogarna. Helt enkelt. Ja, men ett villkor för det här som du talar om, ömsesidig respekt och så, är ju i praktiken att man har ett gemensamt språk, en gemensam ja. kultur, gemensamma värderingar. Och det är ju därför hela det här mångkulturella <laughs> projektet eh, har visat sig, liksom, eller visar sig som väldigt dysfunktionellt. Samhället upplöses i, bes, i olika beståndsdelar som mm. är eh, kämpar mot varandra på olika sätt och kriminaliteten ökar i det och så vidare. Så att, jag kom ju in på ett helt annat... Du gick ju in i empirin, liksom, i verkligheten. Jag kom ju från en helt annan, alltså mer kulturell filosofisk utgångspunkt till de här slutsatserna. Jag ser bara att, det höll på, att samhället håller på att falla ihop och då reflekterar jag över vad är det som är villkoren för ett samhälle. Och då hamnar man i de här tankarna och de här liksom slutsatserna som gör att man plötsligt är, är politiskt eller ja, mänskligt omöjligt för etablissemanget. Men vad det jag ville fråga dig om. är du, du, I boken framgår... Det är inte så explicit, men det är som att du egentligen nästan blir utbränd. Där, får jag en känsla av. Är, är det någonting Vad var det som ledde till utbrändheten? för jag tänker med att om man känner... Du, du har ju alltid fått mycket stöd också. Men om man känner sig för ensam och det här att det är för kompakt, liksom, mot, motståndet eller ja, nästan medvetet behov av att missförstå vad man håller på med. Är det det som gjorde att du gick in i väggen? Eller vad, vad skulle du säga var det som gjorde att du liksom luft det ur Det var en kombination av flera olika saker. Dels var det ju alla de här hoten som blev övermäktiga ett tag. Jag hade ju levde i en situation där folk blev mer och mer uppfinningsrika. Och vilka metoder de skulle ta till för att trakassera mig och min familj. Orosanmälningar, man får sitta i samtal med socialtjänsten. Och... De de beställer dyra saker i ens namn som man får göra polisanmälningar för att inte behöva betala 20 000 kronor för en soffgrupp till exempel. Det var sånt varje vecka. Samtidigt de ringer de till min frus jobb och hotar hennes kollegor. De, om de, min fru inte slutar jobba där så ska de demonstrera utanför hennes jobb. Mm. Och de ringer hennes kollegors barn och hotar dem. Eh, och dels också, jag upplever det eh, som du säger att man är ensam Men Jag har ju varit en enmansredaktion i många år. Jag har ju inte haft kollegor jag har kunnat bolla med. Mm. Eh, och dels var det vid många tillfällen så jag blev fysiskt attackerad när jag var i olika miljöer. Eh, jag anmälde hot efter hot varje vecka till polisen men polisen la bara ner det. Och till slut så kände jag att jag, jag kunde inte sova på nätterna. och det blev mer och mer pressa situation. Jag började fundera, är det värt det? Jag orkar inte. och Jag blir tröttare och tröttare. Mm. Så till slut så en dag så känner jag, nej, men nu, nu lägger jag ner det. Nu, nu har jag gjort mitt, nu är det färdigt. Och så gick du ut och tog en promenad och du skriver att solen sken och det verkar bli en fin dag. Ja, men lite... Ja, men... Och, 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 det, det är ju rätt skönt. I början var det ju rätt skönt att bara liksom landa i det här. och i det beslutet sätta sig och det gick ganska snabbt. Jag började ju sätta mig på dagarna, och började skriva ner mina tankar och vad jag hade varit med i. Jag gick tillbaka och letade i arkiv och eh, letade i minnesanteckningar och dagböcker. Eh, och Det blev lite terapeutiskt att göra det. Jag började, gick tillbaka 20 år i tiden och helt plötsligt så satt jag och skrev en bok. Mm. Eh, och det finns, ju, det finns ju en konflikt här inom... Jag kan gå till mig själv och jag tror du kommer känna igen dig i det. Att om man är fader om man har barn så har man ju... I det faderliga menar jag, finns en att skydda sin familj. Å andra sidan är ju ingen familj en ö. Vi har ett samhälle, vi har en kultur, en gemenskap där vi hör hemma. Och det arbetet kan krocka plötsligt eftersom det arbetet för att värna vår, vårt hem här, vårt kulturella hem, leder till att ens privata familj hamnar liksom. Som du nämnde där, de anmäler till socialen, liksom, ens barn, att, ja allt det här, det är ju så svinaktigt som det kan bli. Men, så de här människorna som, som gör sådana saker saknar ju alla gränser och ing, har ju ingen respekt överhuvudtaget när man börjar ge sig på ens barn. Va? Så att, jag föreställer mig att det måste ha varit en tung... Äh, att hamna där emellan. Ja, liksom. precis. Och ja, det är ju det något, någonting som jag har slitit med under de senaste åren. Är det värt att göra det här? Hur kommer min familj att drabbas och framförallt mina döttrar? då? Ett tag var jag väldigt orolig att mina döttrar skulle bli mobbade i skolan, att de inte skulle få vänner. Att det skulle få såna konsekvenser. Nu har det visat sig som tur är att mina döttrar är väldigt starka personligheter och de är väldigt omtyckta. De har jättemycket vänner och det är inga problem överhuvudtaget när det gäller den biten. Det var ju trevligt, tror jag. Och, det, och det är ju väldigt skönt. Mm. Utan det är, ju, och det är så roligt för de har ju under, under alla år så har de, de har ju inte sett så mycket av de här, den här baksidan av mitt arbete. Jag har, jag har ju hållit det ifrån dem. Utan det har ju varit mer så när vi har gått på stan med dem eller gått på Liseberg. och folk kommer fram och hälsat och klappade ryggen och tycker jag gör ett bra jobb. Så de har ju frågat mig ibland varför det är det så många som tycker om dig. <laughs> <laughs> och då har jag ju skrattat lite. Så det är ju inte hela bilden kanske men... <laughs> men <laughs> Just det. Eh, nej, så jag har försökt skydda dem lite från det. Men nu vet de, vet, nu har de, de har ju sociala medier nu. De ser ju också de här klippen. Det är mycket klipp på TikTok mm. och så numera. Och jag pratar med dem om det. Och, och, och det känns som att de kan förhålla sig till det på ett bra sätt. De du har väl förmodligen en stor respekt för det inte bara som pappa utan att du står upp i, i den här faderliga, omvårdande, liksom skyddande rollen. Ja, det är, kanske, det är inget som de går och uttrycker dagligen men det kanske mm. ligger där latent, jag vet inte. Mm. Men, nej men och Nej, men sen också, jag har ju, många, många kallar mig rasist och så där. Han har en hatretorik på sociala medier och säger folk, men då så får jag men ge ett exempel på det. Då. Mm. Jag försöker ju ändå ha en ganska god ton. Och, och när jag, just för mina döttrar skulle jag vill inte att de ska se klipp på mig i sociala medier där jag vräker ur mig massa alltså, mm. fula, dumma saker. Det jag, med, jag har ju mer gjort så att jag har berättat om hemska saker som har skett. Jag har varit ute i verkligheten och råkat ut för saker. Mm. Eh, och gjort reportage och så har det vissa saker då blivit väldigt virala. Så alltså jag har haft åsikter då i kontroversiella ämnen. Men jag, jag har ju alltid försökt hålla en... Alltså även om jag har haft ett högt tonläge ibland. Så jag har, aldrig försökt, jag har, ald, jag har försökt att hålla mig som... Hålla en, alltså en verbalt god ton. Ändå. Absolut. Det tycker ja. jag, alltså jag. Jag ser dig lite grann. När jag läser din, din bok så, så går tankarna ibland till Lars Vilks. Som ju eh, också menar jag stod upp för saker och ting som är viktiga. Och han, han var ju ett slags lackmustest skulle man kunna säga. På en situation där han gjorde saker. och och för att undersöka i princip om det var möjligt, och det sa han jag träffade honom ett par gånger. Han var en bekant till mig. Och då sa han det att jag vill testa om det här fungerar eller inte. Och han fick ju ett svar <hör> som var ganska tydligt att det kanske inte fungerade att göra det han gjorde. Och, och alltså din, din historia påminner en hel del om Vilks historia. Men... Ja, Jag träffade honom också ett par gånger. Ja, gjorde du. Otroligt tragiskt är det. Ja, det, är det. Ja, vi hade ju med honom i SVT Debatt ibland. och Jag kommer ihåg, jag, tänk, jag tänkte när jag träffade honom, hur att leva under den pressen. Jag kom, när vi tog in honom då kom det Säpo-bilar först som mm. bara var lockbeten och kunde köra in och ställa sig på en stans. Och så var det andra bilar som kom på ett annat mm. plats där man skulle transportera in honom. Det var en otrolig alltså, säkerhetsprocess runt honom. Och han kunde inte leva ett normalt liv. Nej. Eh, så han måste, måste ju ha levt som i ett fängelse tänker jag de senaste ja. åren. Jag tror att, bara för att eh, säga något mer om Vilks. Jag tror att no, någon, gång, någon gång i framtiden kommer någon att skriva berättelsen om Lars Vilks. Och då kommer nog den här journalisten eller författaren att ställa sig frågan hur var det möjligt att en person som var professor i konst och konstnär så fredlig och intellektuell som Wilks inte fick något stöd alls i princip under mm. ja, alla han dessa dog, år. Då kunde DNs kulturchef skriva en artikel en, om... Förrän Lars Vilks, efter att, att han inte lever längre, då... Mm. Um, jag ska inte säga att den kryper fram ur sina hålor, det är för hårt sagt. Men, det ändå. men då är det tydligen uh, tiden inne att uh, att uh, ömka sig och tycka att det var Scamlöst. att skamlöst. Jag, jag tycker att det är bortom skamlöst. Och jag tycker att, för att nu dra paralleller till andra länder, jag tror att de flesta, i de flesta länder så är det, skulle det vara en no-brainer som det heter att uh, gå ut i försvar för den typ av liksom, person som Vilks är, eller som du är, eftersom de här anklagelserna som det var, det var, har riktats mot dig tycker jag är tomma. Det var ju någon gång, det skulle vara ett event på Gotia Towers i Göteborg, det var, det var någon journalistklubb, som, det var något event och Lars Vilks skulle vara med. Och det var ju Sveriges journalistkår som var på plats och han skulle vara en av de som frågades ut på scenen. Och då vet jag att det var många, många journalister som tyckte att vi ska inte ha med Lars Vilks. Mm. Eh, och många sa, för vår egen säkerhets skull. Mm. Eh, och det, det kunde störa mig väldigt mycket då, liksom att alltså här har vi en person som, han har inte gjort något ont, han har inte trakasserat någon, han har målat mm. en rondellhund. <laughs> och för detta då, då måste vi väl på något sätt ändå kunna stå upp för hans rätt att komma någonstans och, bli, och få vara med i ett panelsamtal. Men det var jättemånga journalister som tyckte att det ska han inte göra. Han? Jag, ja. Jag tänker så här att vi pratar om vänsterperspektiv, det här kulturmarxistiska. Och kantringen inom kultursverige överlag och sådär. Men det räcker ju inte. Jag minns ju när jag debuterade någon gång på 70-talet i boken och alla tidningar, DN och så vidare skrev om, om mina böcker. Det fanns ett genuint intresse för sanning och för kultur och för litteratur. Men det försvann ju med tiden. Kvar, vad fanns kvar? det fanns mer och mer rigid politisering. Mm. Men vad jag ville komma till är att det, var, det är ju kopplat till någon slags mänsklig förkrymthet. Jag tänkte på det när jag läste din bok. Hur de liksom passar på och tar tillfälle och akt att ge sig på dig. Eh, om det nu är Expressens chef eller vem det nu är. Va? Det, det är ju små människor också. Det är inte bara en ideologi som är förkrympt, utan det handlar om människor som inte vill väl, som inte ens är intresserade av att föra ett samtal med andra människor. Nej. Jag upplever att, det, det att svenska journalister har tappat sin nyfikenhet. Det var ju någonting man fick lära sig på journalisthögskolan, att en av de viktigaste egenskaperna hos en journalist är att vara nyfiken. Och Jag upplever att det är väldigt många journalister idag som inte är nyfikna. Och så länge det inte handlar om saker som man själv uppskattar. Jag har ju försökt alltså, under min tid som journalist så har jag försökt vara nyfiken även på människor som jag absolut inte håller med eller till och med på människor som jag tycker är rent av helt dumma i huvudet. Och det, kanske, det är ju också därför jag varit i vissa miljöer och försökt förstå och lyssna på människor som levt så långt bort från mig som man kan tänka sig så här, i kriminella världar. Och sånt där. Jag har ju föraktat många av de här människorna jag har träffat. Men jag är ändå, så här, för att kunna berätta, liksom, för att förstå hur samhället fungerar, mm. Mm. så måste man ändå så här, sätta sig med, sätta sig med pers personer som man inte tycker om och som man inte på något sätt delar med värderingar med. Ja. För att förstå hur kunde det bli så här. Och Hade jag inte gjort det så hade jag kanske fortfarande gått runt och lallat om att vi ska ha vård och vi ska inte ha hårdare straff. Hade inte jag sett det här med egna Nej, ögon? Så, det är ju en grund för det. Alltså, hela det demokratiska samtalet, bygger på att man, man inte bara kan utan man måste sätta sig in i hur motparten tänker. Eller motståndare eller de som man inte delar värderingar med. Jag brukar säga det till mina studenter <kör> på universitetet. Att eh, om du är liberal så måste du lära dig marxist, marxisternas skarpaste knivar, deras bästa argument. Mm. Annars så blir du bara en papegoja och vice versa. Va? Eh, du måste förstå hur andra människor tänker. För om du säger till exempel att de är bara om man säger att ah, folk som röstar på SD, de är bara rasister. Liksom. Eller, eller kidsen på förorten, de är bara galna. Liksom. Du måste förstå hur tänker de, va? Eh, och här är, Det var någonting du, du, nu hittar jag inte citatet, men du, det är no, något samtal du har med, med en kille. Och så säger han, eh, alltså du, du, du frågar honom någonting och så säger han så här nej nej det fungerar inte så. Och ja, då tänkte jag så att men det är liksom rätt belysande för många journalister och akademiker i Sverige att vi har alla möjliga idéer och slutsatser och, och liksom eh, om förorten och om hela migrationspolitiken liksom, och problematiken som vi kan ha eftersom vi inte vet hur de här människorna tänker och vilken rationalitet som de drivs av. Och Jag känner att du har gått in i det där och fått en kunskap som Många tar va? och det kanske också är en liksom, grund för en irritation att de ser att eh, du har en liksom empiri som de saknar. De har bara sin teori. Ja, en en sån situation var ju under den här så kallade flyktingkrisen 2015-2016. Med alla, alla de här männen som kom till Sverige och ljög om sin ålder. Och vi fick läsa då i medierna att, att de ljuger om sin ålder, det existerar inte. Utan det, Anders, om det var Anders Lindberg som skrev att det är en rottan i pizzan, det är en myt att de här asylsökande ljuger om sin ålder. Samtidigt som jag då var runt på många, många skolor runt om i hela Sverige och träffade de här männen som satt med med De, de kunde ju sitta då med högstadietjejer med korta kjolar och magtröjor. Och då, de här männen som ljugit om sin ålder, de var ju knappt sett en kvinna utan burka innan. Nej, du, du säger att du gick fram till någon man som du trodde var lärare så visade det sig att han var en elev som gick i Ja, nian. Precis. Ja. Och det, ja. Ja, det, Men, var, det var, det var, så, det var ja. som en charad som spelades ja, upp då ja. inför mina ögon och samtidigt då så följde jag debatten i svenska medier om vilket påhitt det här var att de ljög om sin ålder. Och det var ju otroligt frustrerande. Ja, det är som ett teater där alla, alla, alla levererar sina repliker perfekt. Men det är som att alla vet att det här är en teater och att de går omkring på en scen. Uh, ja. Eller? Ja, men lite så. Och så såg man alla de här, då, äl, framförallt då äldre kvinnor som värnar om de här som, som stod där, nu skulle komma då asylsökande ensamkommande barn och de hade förberett med nallar och grejer och så kom det män med skägg. Och de köpte det. Mm. Och många av, de, hey. många av de här kvinnorna skaffade ju en relation med de här männen också. Ja, och det är det mest förbjudna. Det, ah, det var i det, det, finns, vet du, det var ju en kvinna som blev mördad av en sån här kille som hon hade som toyboy i Kil för några år sedan. Det var en kille som kom från Afghanistan då, som hon hade förbarmat sig över. En av, en av de här pojkarna som kommit och så hade hon honom som, som sexslav i princip. Lovade guld och gröna skogar och, och gör vi det här så ska vi fixa uppehållstillstånd och sånt där till dig. Eh, det slutade med att han högg ihjäl henne eh, och dömdes då för det här. Och i för undersökningen så kom det fram då att de hade tutat i honom att jag var en stor fiende. Så han hade planerat att döda mig också. Du var en fiende? Ja, för då uh -huh. var jag inne i den här debatten. Ah, okay. Och så då, då läste jag polisens förhör, då hade han ju liksom tankar på att ta mig av daga också. Då. Så <laughs> det var... Det, det, har, det ja. har jag inte med, det en av jag inte har med i boken. Det finns ju, jag har ju otroligt många historier som jag ja. har valt bort. Det var en väldigt speciell tid i, i Sverige. Men det är väl fortfarande så, alltså jag tänker på att den mediala världen är som en bubbla och den är sammanflätad med den politiska bubblan. Och sen så finns det en verklighet där utanför. Och det är som att den här bubblan, den, den, den vill förbli en bubbla till varje pris. Och Sen om folk dör längs vägen och längs kanterna, det bekommer de inte. Det där är ju förskräckligt. Nej, och det närmar sig ju psykopatologi. Mm. Det är ju någonting sjukt här. Mm. Någonting genuint sjukt det är, som det är jag slags, hamnat i. Det är någon psykopatologi. Patologi, när alla vet eller när de som är inne i den här diskursen då, när alla de vet att det de säger är inövade fraser och inte har så mycket med verkligheten att göra. Men ändå säger det. Det är väl en definition på något, att någonting är allvarligt. Ja, och allvarligt du beskriver ju det här väldigt bra i boken. Med hur det är på SVT och så vidare. Just de här, vad man får säga och inte säga. Och ibland säger du någonting så att det blir problem. och... Jag, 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 kände mig då så, jag kände mig fri när jag insåg att jag behöver inte behövde vara en del av den här bubblan för att kunna verka som journalist. Så var det ju tidigare. Tidigare så gick det inte att bryta sig fri för man var så beroende av de här stora mediehusen. Man var beroende av de här institutionerna som till exempel SVT och Sveriges Radio. Numera så är man ju inte det. Nu kan man ju verka då, som en egen journalist även om det finns problem med det också, jag men jag, jag minns hur jag kände då då i början, att vilken frihetskänsla det var att få göra precis vad jag ville utan, några, utan någon som tog en i örat på redaktionen. Sen har vi ju andra problem idag, med det, liksom censur i sociala medier och allt sånt där, men vi har ju stora möjligheter att bryta oss fria idag. Och Det är väl lite det som jag känner att jag har bidragit med. att Jag har, varit, jag har gjort lite punktinsatser här och, dag, här och där för att skildra, för att bygga lite, försöka få ihop det här pusslet om, mm. om samhället. Så jag har lagt någon bit där, någon bit där och någon bit där och så lägger andra andra bitar. Är du optimist? Alltså jag tänker på den här utvecklingen med bankerna, med, vali, alltså med pengar. Alltså att vi blir mer och mer uppkopplade och det omöjliggörs liksom att, att vara kritisk. Eller ser du, ser du som att vi, att vi kan bryta den här utvecklingen? Ja, I och med att det blir... På ett sätt så jag är jag väldigt pessimistisk för jag tycker ju liksom att det går åt fel, på, går åt fel håll på, på många olika sätt. Men samtidigt ser jag också att vi har möjligheter att berätta historier som vi kanske inte hade för bara några år sedan idag. Det är lättare för fria medier att verka. Just, ja, det finns mycket desinformation, men också det här med att man kan ta sin mobiltelefon och filma vad som händer. Man kan åka och göra intervjuer. Alla, alla kan vara någon slags journalist. Vi kan få en ofiltrerad verklighet. Sen är det ju mycket desinformation och så där också visst och det är svårt att sovra i vad som är sant och inte sant och sådär men jag vet då till exempel när jag stod för många år, för många år sedan jag gjorde en ganska, ja, ganska omtalad livesändning i Kronogården i Trollhättan när det havererade. Och jag sände live då när de här förortsungarna eh, gick berserk och kastade bangers, sköt raketer, kastade sten och attackerade mig och polisen. och så. Det var ju första gången man hade sett det i livesändning. Det hade ju svenska folk aldrig sett live på det sättet innan. Eh, och hade inte det varit för te teknikutvecklingen så ha hade de ju fortfarande inte sett det. Mm. Eh. Så på ett sätt är jag pessimistisk men ändå på ett sätt optimistisk. Det finns ju människor som, och det vet vi alla och därom skola ingen tiga, människor på högerflanken som framställer alla människor från andra kulturer som sämre, som okunniga, som obehagliga, som man borde göra sig av med. Och det är naturligtvis oerhört obehagligt. Sen finns det en annan schablon som tyvärr inte heller är speciellt bra. Det är ju de Alltså, som, som man skulle kunna kalla multikulturalister, som jag skriver själv om en del, som framställer människor från andra kulturer som uteslutande och enbart berikande, fascinerande, um, som någonting vi behöver. Och, de, och bättre och de, än oss? Ja, och egentligen jag. bättre. Mm. Va? Inte mm. som våra jämlikar, utan som Nej. bättre. Och där blir det ju komplicerat. Och sen då menar jag, finns det människor som, jag och ena, hoppas jag, och du, som försöker se saker och ting lite mer komplicerat, som inte blundar för att det finns problem, men som också lyfter fram, som du gör ganska fint tycker jag i den här boken, bland annat den här kvinnan Zainab som bor i, om det är Rosengård, och hon har flera barn och de är duktiga och jobbar och är ingenjörer och så vidare. Att det, att det finns också, det finns väldigt mycket människor, majoriteten naturligtvis, i förorten som också är upprörda över det här som pågår. Va? Ehm, och ehm, så att ehm, ja, Jag vet inte om det är en fråga eller om en kommentar men jag, jag, du, du, det är också, du, du visar också att du går i clinch och, är, är liksom, och lär känna många människor, även sådana som är kriminella för att du vill förstå hur de tänker. Mm. Mm. Nej, och, nej, men jag upplever också det att jag ser vissa då på högerflanken är ju som du säger, de vill bara utmåla invandrare som en speciell typ av människor och det är ju ett problem. För det är ju inte, alltså sanningen är ju inte sån, det är ju en väldigt komplex bild vi har. Jag har väl försökt att um, ge lite båda delarna av det, vad jag upplevt i svenska förorten. För det, det finns ju en vardaglig lugn där också, mm. människor som går till jobbet varje dag och kämpar med sitt och med familjen och allting och försöker fixa mat på bordet till ungarna och se till så att de inte begår brott och, hela, och att de sköter skolan och hela den biten. Eh, så, så Verkligheten är ju inte svart eller vit på det sättet. Problemet i de här områdena är väl att eh, den, alltså, det är en sån överrepresentation av människor som begår brott eller som är arbetslösa eller lever på socialbidrag. Eh, och, eller som inte kan språket, som står utanför samhället och Det har varit väldigt intressant att se de olika världarna. För så som många av de jag intervjuade också i boken och de säger att det här är inte Sverige vi bor i. De identifierar sig, ja, du säger det. Inte. De identifierar det. sig inte som svenskar. Okay, vi bor i Sverige men ändå inte säger de ju. Och jag kan tycka att det är tragiskt att det har gått så långt att vi har stor, många, många människor som bor i Sverige men som, och är svenskar på pappret men ändå inte identifierar sig som svenskar. De har låg tilltro till, ja, till svenska myndigheter, till institutioner, till polisen, till politiker. Eh, och jag tror att det här missnöjet som vi har i våra svenska förorter det har vi bara sett krusningar på ytan av eh, hittills. Mm och Jag tänker på till exempel, sådant, jag tror att den stora frågan i framtiden kan vara, kommer vara islams roll i Sverige. Och den dagen vi får en karismatisk ledare, muslimsk ledare, så tror jag att vi kommer få ett muslimskt parti i Sveriges riksdag. Mm. Vi har ju det här partiet Nyans nu, men ganska okarismatisk ledare som inte mm. har någon förmåga mm. att, att eh, att få, att, att få större grupper av människor att lyssna på honom. Mm. Men ändå har de kommit in i många kommuner. Ja. Mm. Så den dagen det kommer en karismatisk muslimsledare så tror jag vi kommer få ett muslimskt parti i Sveriges riksdag. Just för att det finns så stort missnöje i våra förorter. Ja, bland muslimer som inte, som inte har någon tilltro överhuvudtaget till svenska politiker som inte går och röstar. Nej. Det ja, finns, finns ju också en oerhörd naivitet hos, hos svenska politiker och liksom hela mediala etablissemanget. Att man, man kan förbluffas över nyanser eller förbluffas över att, att människor från andra kulturer att de inte har samma syn på kvinnans roll till exempel eller på yttrandefrihet och så vidare. Men sanningen är ju den att om jag hade växt upp i ett annat land så kanske jag hade haft precis de här värderingarna. Också. Va? Så att det, det är ju den här, jag tycker att det finns på alla möjliga områden en, en stor naivitet hos svenska beslutsfattare när man förbluffas över att människor från andra kulturer inte är svenskar och inte tänker som vi gör. Och då är min, min, min enkla fråga, varför skulle de göra det? De är inte svenskar och det måste vi väl förstå helt enkelt. Nej, det ligger ju kanske inte i deras intresse. många... För många så ligger det inte i deras intresse att bli svenskar heller. Nej. Men, nej, och just det kanske att man inte den här naiviteten och man ser inte det här och man, man förstår inte hur det kommer påverka grundläggande svenska värderingar som vi har byggt upp under decennier då. Mm. Till, med, ja, jämställdhet, alltså jämställdhet mellan kvinnor och män i Sverige. Mm. Som jag menar att det går inte åt rätt håll där. Vi har krafter i Sverige som vill motverka alltså, den roll som kvinnan har. Åker ja. man ut i svenska förorter, det är ju så frukt, det är radikalkonservativ syn på man, vad som är manligt och kvinnligt. Eh, och att det får ökat inflytande i Sverige, det tycker jag är jätteallvarligt. Man kan ju tillägga där att när, när journalister pratar om högerextrema partier eller värderingar så talar man ju nästan aldrig om um, alltså religiösa grupperingar utifrån. Utan det är bara svenska nazister man pratar om. Så att det här är ju också en, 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 alltså en rätt allvarlig, grav begreppsförvirring som pågår. och det var ju något just... så, näst, jag Några av de första tankarna jag hade när jag började röra mig mycket i svenska förorter var ju, att var är kvinnorna någonstans? Var är tjejerna? Jag såg hela tiden nog killar som körde mopeder, som var ute och spelade fotboll eller på, spelade basket på nybyggda basketplaner. Och, medan kvinnorna förhöll sig lite i periferin. Man såg dem smita in på lite tvättstugor här och där iklädda sjal på huvudet. huvudet och, eh, och gärna inte rörde sig ute speciellt mycket. Utan att det var väldigt mansdominerat och på fritidsgårdar. Det var liksom dominerat av killar medan kvinnorna satt hemma. och Det har ju varit rätt skrämmande att se det. för Det har jag ju stött på vid ganska många tillfällen. Just den här synen på svenska tjejer. Man ser dem lite som horor. Som man kan förlusta sig då med, med medan man är ung. Men sen gifter man sig och skaffar barn då med en muslimsk kvinna med slöja som sköter hemmet i princip. Och eh, det skulle jag säga är inte... Alltså det är ju ingen... Det är en hyfsat utbredd uppfattning att unga killar i förorten har den synen på svenska tjejer. Och Det är jättetabut att prata om. Men jag vet att det är många som, ser, som, många som håller med mig som ser detta. Poliser, människor som rör sig i de här områdena. Och det, är ja. ju, det är inte speciellt roligt att se den utvecklingen när man själv var två tonårsdöttrar. Nej. Nej, precis. Vi ska väl inte gå in på vad som är lösningen och så där. Det är ju en, helt, en enorm stor fråga, men man kan väl ändå konstatera att det, att det blir väldigt svårt att vända på det här med sociala reformer och att flytta folk inom landet och så vidare. Jag, jag ser ju, för min egen del, ser det som att det krävs mer radikala lösningar. Under alla de år jag jobbat som journalist, jag har ju inte sett mig, sett mig som en person som ska komma med alla lösningar. För då hade jag varit politiker. Utan Jag ser mig mer som en samhällsskildrare som gör nedslag här och där. För att berätta kanske om vart samhället är på väg och hur samhället har förändrats. Det ser jag ju lite som min roll då som journalist. Och inte just att komma med lösningar, för då hade jag Nej. alla lösningar, för då hade jag varit politiker istället. Mm. utan Jag ser min roll mer att jag berättar vad som händer i samhället mm. Mm. och vilket håll samhället drar åt och vad vi har för tendenser. Och så hoppas jag väl att politikerna tar del av det och kanske reflekterar. Mm. Visst. Ja, vi... Jaha, ja, då var det dags. Ja. <laughs> Vi brukar ha en sån här avslutande fråga. Mm som kan tyckas en banal fråga eller väldigt knepig. Det är lite olika reaktioner vi brukar få när jag ställer frågan. Och Frågan är helt enkelt, vad går livet ut på? Vad livet går ut på? <laughs> ja, det var ju en väldigt enkel <laughs> fråga att få uppkastad i ansiktet så här. då. <laughs> Vi har fått alla möjliga svar, men ja. det, det, det är väldigt intressant. Nej, för att folk ja, men för helt det, olika. Alltså, Man vill väl ha det så gott som möjligt. Man vill väl vara lycklig, det är väl det livet går ut på. Innan man, lycklig innan man dör. Så göteborgaren. Har du, <laughs> det, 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 det. Har, har gått? Ja, ja. ja. Det var, Nej, men lite så känner jag. Ja. Väl, att man vill ha, vill ha ett trevligt men, och lyckligt liv. Följdfråga, ja. varför gör du det svårt för dig själv? Ja. Kanske för att mina ungar och andras ungar ska få ett lyckligt ja. och bra liv. Ja. Precis. Det, är ett, det var ett göteborskt <laughs> ja. svar det här. Ja. Att, att, att ha det gött. Jag får suga på mycket, det hade ingen stockholmare sagt. <laughs> <Nej>. <laughs> Alls. Jag tror kanske att de som har det allra bästa är de som inte reflekterar så mycket utan som bara låter livet flyta på. <laughs> det har du rätt i. Man har aldrig blivit lycklig av att tänka, för att citera min egen pappa. Det, det, men ändå gör man det faktiskt. Det är väl ibland en förbannelse. Jag tror det pipa. Jag tror du rökar pipa. <går> men Joakim, det var jättekul att du vi ville komma hit. Stort tack för att du var med i Poltanus podd. Och tack Eina. och Tack, tack vi. så mycket. Då säger vi overallt.